Jag är här på Axel Brusabys hittedjursmottagning och hit ska man ju hämta herrelösa katter och djur. Men det som är viktigt är det att man inte hämtar katter som man vet att har ett hem och man känner till ägaren. Utan det är då faktiskt katter som stryker omkring och verkar vara herrelösa. Här har vi till exempel en katt som är så tillgiven att man ser ut klart och tydligt att det är någon skatt. Men att den är inte chippad och det där, och vi kan ju tyvärr då inte veta vems katt det är. Och det som är situationen med den här katten nu är det att den söker ett nytt hem. Den har strykt omkring säkert en liten tid, för den har blivit ganska tovig och vi har hamnat och rakat den, och det är därför den ser ut så här.